Tjena allihopa, välkommen till Assist testar. Idag, Zones stora nyhet Maker i färgen Ice Blue. Het favorit hos alla Supreme-spelare. Och vi börjar väl med Maker som blad då. Vad är det för blad, Albin? Det jag har fått uppfattning om, och jag har ju känt på det nu, så att jag har väl fått ganska bra koll på det. Och jag upplever, precis som Zone säger, att det är ett litet liksom förnyat Supreme på den banan. Mm. Och jag känner att det stämmer in exakt vad de menar också. Mm. Stabil i klacken, öppen förhook. Jag ska säga, jag tycker faktiskt att den är väldigt stabil. Mycket stabilare än det vanliga Supreme-bladet. Mm. Det enda som chockade mig lite var att hooken var så pass öppen från början. Så det var ganska rejäl liksom förhook på det. Jag började hålla med. Personligen skulle nästan... Ja, jag skulle säga, om man drar på lite krok i den så är den mer lik Super än vad den är Supreme. Ja, man kan få lite viben av det när man ser för första gången just förhooken. Ja. Förhooken just. Jag tycker att det är en väldigt snygg förhook. Kollar man på bladet, känns det bra. Den ser spenvällig ut från början. Den också kommer passa de flesta. Jag personligen skulle rekommendera att man viker ner toppen lite grann. Det skulle jag absolut. Jag har ju fixat det här bladet själv nu och känt på det. Och jag spelar lite av, vad ska man säga, lite av en så kallad unishook där man trycker ner toppen lite för att få, för att bollen ska sitta skönt i bladet. Och jag upplever bladet som helt perfekt när man gör det. Ja. Just för att den fastnar ju väldigt skön. Den har en liten liksom skarp kant längst fram också som gör att man får tag i bollen väldigt skönt. Just kontroll med det här bladet är ju någonting som är otroligt bra. Det är en... Alltså det är toppklass på kontrollen med det här bladet. Så att jag är, jag hade väldigt stora förväntningar på det här bladet när jag såg det för första gången. Och jag säger att de är berättigade. Ja. Jag känner att det var lite som jag hade hoppats att det skulle vara. Absolut. Så jag känner att jag är nöjd med hur det har fallit ut. Och jag tror att många där hemma, speciellt alla junisar som kör den här liksom grova toppen och kör med er golfsår eller vad ni gör. Jag tror att ni verkligen kommer uppskatta det. Absolut. Men om vi går mot passar om, det ska vara en förnyning av, eller förnyad variant av Supreme, så är det ju ett playmakerblad. Är det ett playmakerblad? Är det bra passningar? Får man kontrollen där? Jag skulle säga att det är ett väldigt bra playmakerblad, faktiskt. Sen för de där ute som spelar spikrakt blad, som gillar Supreme när det är liksom jätterakt, de tror jag kommer stanna vid Supreme-bladet. Men alla de som gillar att ha den lite mer i hooken, skön känsla och kanske lite mer skott, lite mer åt skotthållet, kommer nog många, tror jag, gå över till makerbladet. Absolut. Om vi går vidare till skotten. Vi börjar i helt fel ände egentligen. Vi börjar slagskott. Jag personligen tycker att bladet står emot väldigt bra även i PP på grund av den förstärkta klacken då. Jag tycker dock att det kan bli lite fladdrigt i toppen, därför skulle jag rekommendera att man dock viker ner toppen lite så att den inte blir lika fladdrig som den är i förhoken. Handledsskotten står emot väldigt bra. Absolut, det håller jag med om. Jag tycker att hela bladet i sig, om man nu ska jämföra mot Supreme, står emot väldigt bra. Det är mer skottvänligt än mot Supreme. Det tycker jag absolut. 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 Och sen så går vi till det vanligaste skottet, dragskotten eller bågskotten. Ja. Otroligt bra bågblad. Verkligen. Jag tycker att ändå just den här kanten, skarpa kanten längst fram, gör att dragskotten blir mycket mer liksom. Mm. Det är enklare att få iväg den. Den här kanten finns ju på en annan stor säljare hos oss. Q1-bladet. Skulle kunna vara en inspirationskälla. Vad vet jag? Ingenting vi vet säkert. Men just den här kanten i toppen gör att bollen ligger kvar där. Man får det här suget när man drar in den i kroken. Mm. Den jag tror att... Alltså, jag älskar den där toppen. Otroligt skönt. Sen likheten däremellan, när du nämner det nu, skulle jag väl absolut kunna se. Men ett grymt bra blad. Sjukt nöjd med. Mm. Kan även tillägga att jag personligen har ju varit sjukt inne i Ice Blue på Supreme då innan. Så att jag tycker att det är väldigt... nice att de släpper det här nu i Ice Blue. Ett plus åt Zone helt enkelt. Exakt. Plus på Ice Blue. Sjukt uppskattat. Snabb sammanfattning. Väldigt bra rundblad. Passar de flesta. Och man kan göra bladet sin egen variant på det genom att dra sin egen hook på det. Vi kommer att få se din hockeybild. Vi har sett min hockeybild. Jag skulle säga att alla ni där ute som spelar Supreme idag är nöjda. Och kanske vinklar lite extra. Jag tror att
95% av er där ute kommer uppskatta det här bladet. Mm. Så om man har Supreme men vill ha lite mer hook, lite mer stabilitet, testa Maker. Jag tycker testa Maker oavsett. Ett sjukt bra blad. Vi avslutar så då, och så syns vi nästa video.